För ljuset tänds, det är dags att springa in. Vi ska visa att... Alexander Westby, första tiden i Sävehof, hur har den varit? Ja, det har varit jättebra. Vi flyttade hit rätt så tidigt i juli för att komma på plats i lägenheten och allting. Så det blev hela sommaren i Göteborg. Och så kom vi igång med träning i slutet av juli och det känns jättebra. Bra killar på laget och fin stad och bra klubb. Så hittills har det varit jättebra. Hur trivs du i laget? Är det ett gött gäng? Gött gäng. Kom snabbt in i gänget, var ju här en vecka i maj och en vecka i juni. Och det kändes så att det var det som behövdes för att komma in i laget, så det var inga problem. Vi tittar då lite, ni har spelat lite träningsmatcher och ni har spelat lite cupmatcher. Hur känner du att de matcherna har varit för dig själv? För mig har det varit rätt så bra, tycker jag. Fått en del skott och fått testat lite 5-1. Och det är ju lite nytt, men jag har också haft mycket innan, så det är inte lika mycket nytt för mig som för de andra nya. Men allt i allt känns det bra och tänker det kommer bli bättre och bättre utöver säsongen. Min egen del så var det en bra match. Jag är förnöjd och känns som att hela laget var taggad inför matchen. Lite mer än vad vi var mot Torslanda, för då det var ingen bra match. Så igår så tycker jag vi gör en bra match. De får ju 3 mål i början på shootout och vi får en lite dålig start. Hamnar väl 6-1 bak i Amo i början. Men sen efter det så känns det som vi har bra kontroll och vinner matchen som är det viktigaste. Vi tittar då framåt och lördagens match mot Kungälv. Vad tror du att vi får för ett motståndare? Ingen aning faktiskt. Jag har aldrig sett dem spela, men det blir väl lite som mot Torslanda och Amo, att om vi kommer upp på vårt nivå och är 100% taggad in mot matchen så kommer vi vinna. Så jag tänker att det blir det viktigaste inför den matchen. Och sätta bra försvar och få lite räddningar och springa hela matchen, så hoppas jag att vi vinner den. Då säger vi stort lycka till. Tack.